God kväll. Obducenten och allmänläkaren från styckningsmålet får inte längre arbeta som läkare i Sverige. Båda fråntogs idag läkarlegitimationerna sedan kammarrätten slagit fast att de styckat en kvinna 1984. Det var den 18 juli 1984 som plastsäckarna med likdelar från en prostituerad kvinna hittades vid Karlbergs strand i Solna. Idag, nästan 7 år senare, säger kammarrätten i sin dom att det är ställt utom varje rimligt tvivel att 2 läkare, en obducent och en allmänläkare, styckat kvinnan. Det innebär att de bägge läkarnas legitimationer nu dras in. Men det har varit många rättsliga turer före dagens dom. Tingsrätten dömde de bägge till mord redan 1988. Men ett grovt rättegångsfel gjorde att rättegången måste tas om och då friades läkarna. Men i domskälen sades att läkarna ändå styckat kvinnan. Socialstyrelsen drog då in läkarnas legitimationer, något som de bägge överklagade i kammarrätten, som gav läkarna rätt. Socialstyrelsen överklagade i sin tur med motiveringen att rätten inte tagit ställning till om läkarna verkligen styckat kvinnan och att det skulle ligga till grund för om de skulle få behålla sina legitimationer. Och nu har alltså kammarrätten, efter en sammanvägning av bevisningen, kommit fram till att de bägge läkarna styckat kvinnan och därför fråntas alltså obducenten och allmänläkaren sina läkarlegitimationer. Utrikes. Så blir det till sist också officiellt fred i Angola. Efter 16 års inbördeskrig signerades fredsavtalet vid 8-tiden ikväll i Lissabon i Portugal. Dokumentet undertecknades av Angolas president Dos Santos och UNITA-grillans ledare Jonas Savimbi. Allt under överinseende av USAs och Sovjets utrikesministrar. Om drygt ett år är det meningen att det ska bli val i det svårt härjade Angola. I Etiopien har rebellledare idag träffat företrädare för FN och internationella biståndsorgan för att diskutera hur man ska få fram hjälp till de miljontals människor som svälter i landet. Samtidigt har flera höga företrädare för den förra regimen sökt skydd på den italienska ambassaden i Addis Abeba. Politikerna får stanna av humanitära skäl, uppger italienska myndigheter. Imorgon börjar Ny Demokratis första partistämma. Då ska medlemmarna bestämma partiets politik. Men det blir ett stängt möte dit journalister inte är välkomna. I kväll däremot har Ny Demokrati visat upp sig offentligt vid ett möte i Kungsträdgården i Stockholm. Och det kan ju också ge en bild av vad partiet vill. Partiledaren gör entré helt i publikens smak. Ett par tusen människor har samlats i den kyliga försommarkvällen. Vi har kallats för ganska mycket i vårt liv. Idioter var vi redan långt tidigare innan vi började i politiken. Men sedan dess har det blivit klart att vi är missnöjespolitiker, populister. Vi är dumskallar, en galen greve och en nästan lika galen betjänt. Vi är en konspiration som arbetar för storkapitalet och de stora organisationerna. Vi har inget program och ändå har vi stulit varje punkt i programmet från andra partier. När Wachtmeister och Karlsson talar politik handlar det mycket om turistnäring, om hembränning, priserna på krogen, om vad ett par Adidas-skor kostar att tillverka, om matpriser och om den offentliga sektorn. Vi har 950 000 industriarbetare i det landet. Och vi har 1,6-1,7 miljoner kommunalt och statligt anställda. Det säger väl allt. Ny Demokratis speciella hatobjekt är lapplisor, parkeringsvakter. 2 av dem upptäckte en av kampanjbilarna parkerad inne i Kungsträdgården. Partiledaren missade inte tillfället. Lapplisorna är till för att beskatta er. Framförallt om ni är hyggliga och snälla och betalar böterna, då får ni fler. Medan en kvarterspolis är till för att hjälpa er och för att skapa trygghet för de människor som känner sig osäkra. Hej.
Ja, det var politik på gatan. Nu ska vi in i riksdagshuset. Allt talar nu för att momsen kommer att sänkas på alla varor nästa år om de borgerliga vinner valet. Socialdemokraterna vill ju sänka momsen på mat till 18%. Men Moderaterna är istället inriktade på en allmän momssänkning till 23,46% eller lägre. Nuvarande allmänna momsnivå på 25% är tillfällig och upphör den 31 december. För att förlänga den och i formell mening höja den krävs det ett nytt riksdagsbeslut i höst. Och idag inlägger moderatledaren i praktiken ett rent veto mot ett sådant beslut om det skulle bli borgerlig regering med Moderaterna med i höst. Finns det nu en riksdagsmajoritet för vi ska gå lite snabbare fram på vissa varor? Alla bonör, det ska vi inte motsätta oss. Men vad vi definitivt går emot, det är det som ligger i det socialdemokratiska förslaget att man ska höja momsen på allting annat till 25%. Det kommer inte och får inte ske. Folkpartiet accepterar inte heller 25% allmän moms, även om partiets finansministerkandidat Ann Wibble inte är lika kategorisk som Bill. Det verkar ganska osannolikt tycker jag att en borgerlig regering som vill sänka momsen på allting till 18-20% skulle börja med att höja den. KDS lär inte heller resa några hinder. Återstår så Centern som hittills prioriterat sänkt moms på mat, boende och resor. Okej, det är sådana här saker som man alltid får göra avvägningar om i en regering och vi avvisar.